Ja, det är det, men alltså, som sagt, hans stall håller en otroligt hög, levererar på hög nivå hela tiden och jag har inte helt koll på varför det var 0,77 exakt vad de fick förloppa. Ibland strular det ju till och det gör det även för de bästa liksom. Men ibland kan det vara så att en tränares hästar inte trivs på vissa underlag och så vidare. Till exempel som Daniel Rydén brukar säga att hans hästar inte trivs på Örebro och så vidare. Det är klart att man kanske ska ta med sig det lite, men ja, är han i närheten av så bra han har varit de senaste två starterna så ska det väl gå ganska bra ändå om man bara hittar ut. Jag har kört tiotusentals skott så han vet hur han ska lösa det här. Men ibland så, även om man är rutinerad, så kan det vara svårt att hitta det här läget som man vill ha. Här kommer V757 och ett Global Undecided inte i närheten av att kunna vara med i spetskampen. Det är tre Raymond Decker som tar sig till täten, som galopperar istället till den femte Tropicana hos till täten. Men sex Astro Power finns utvändigt och jag kan inte tänka mig att Thomas Huber vill köra i tät. Global Undecided ut i... Ja, han rundar en galopperad konkurrent. Han slår ner på innerspåret igen för han släppte ut den där. Det gjorde han också, John McConti, och just kört. Fjärde inner för favoriten just nu är ett Global Undecided, samtidigt som sex Fastor Power är i täten. Favoriten insydd och fastlåst just nu finns som fyra på innerspår och kommer icke loss. 500 meter öppnas efter kilometer, tiden är 12,9 och favoriten är i gigantisk fara just nu. Nej, man kan ja, det blev trångt där och det blev, han fick dra bort din favoriten och där och galoppen skulle jag. Jörgen Westholm har lämnat sitt slagläge, styr fram som ett och gärna spår fram utvändigt om sex Pastor Power. Är han en smula het? Ja, det ser så ut. Nu har de ju... Ja, han är inte så het som det ser ut. Han sitter ju tillbaka lutad och har långa stroppar som vi säger. Och då blir det synvilla lite grann. Och Jörgen Westholm, han dröjde inte länge med att styra fram. Nej, han tar bra på det, andra på det utvändigt. Men så tänkte han, men jag måste väl ändå fram och sätta mig utvändigt och ha lite kontroll på ledaren. 12,9, första 5, 15,5 är första. Det är sant. 18,30 i 500 meter. Andra ut uppe i Cameron Dream. Inget ytter för 11, Kenley. 3 på innan 9, Exclamation Mark. Fjärde inne för 12, Pacific BF. Fjärde inne för 8, Magic Happen. Sist i andra spåret, Global Undecided. Vad har du för känsla? Ja, nu är det då, men Björn Boskarperar också travade inte där, så att vi får lasera. Det borde stå mellan de här två första. Huvudet backar sig loss. Ja, det gör han. Ut i andra ytter. Ytterlig körning. Ledande 6 Fastor Power, synas av 10 Sir Henry P. Hill. Han passerar 1500 meter efter 13,9. Tredje 500-ringarna klickar en 11 tempo. Och 6 Fastor Power med en enda förlust från ledning. Går in i slutkurvan längre före 10 Sir Henry P. Hill. Fram invändigt i Exclamation Mark och det finns som tredje. Ja, utvändningar med 10 Sir Henry P. Hill. Hade lite problem med travet där en bit. Har haft några gånger till slut tidigare också. Försök i spåren från Edva Kenley är framme som fjärde. Först in på upploppet kommer 6 Pastor Power. Har det trygga längre till godo på 10 Sir Henry P. Hill. Det är 6 Pastor Power som anför har längre till godo. 100 meter till godo, det tycks avgjort. Nummer 6 Pastor Power är på väg mot segern. Peter Återstjärnan som tränar för första gången med Carl Johan Jeppsson. Och det är bergsäkert. Bergsäkert och han gjorde sin uppgift också, Carl Johan Jeppsson här. Han visste vad han hade att köra med, han fick överta ledningen. Det blev lite ihåligt med många galopper utav de mer betrodda hästarna. Med väl spets och 15,5 första varvet så var det nästan över. Exakt, Pastor Power och han frälser dem som var med på V75 inför avslutningen och hade markerat häst nummer 6 i ett lopp som kanske blev det dramatiska på hela dagen. Ja, det hände just som ingenting efter att han tog hand om ledningen. Han fick bestämma som han ville. Jörgen Westholm kom upp och gjorde ett ordentligt försök i alla fall, men det hjälptes inte. Roman Contio försöker att få Global Undecided att öppna, men nej, det går inte alls. Nej, han bröt nästan neråt istället. Ja. Och titta, de andra kuskarna, de vet ju vad som gäller. Nu, Jorma ska inte ut från innerspår i alla fall. De täpper till där liksom. Ja, det gör de ju, men det är ju deras uppgift. Det är ju onödigt att släppa ut honom om de inte behöver det. Sen blev det lite strul där då när Kristoffer Eriksson fick galopp, men det löste sig ju ganska bra då. Sen hade det varit kul att se nu igen vad som hände egentligen när han galopperade. Segercirkeln i det här loppet, den tillhör Peter Untersteiner. Så är det, och jag vet inte om jag förtydligat
Armstrong blev ju själv nummer 8 Mankeffels i det här loppet. Och det kan man ju tycka kanske lite konstigt med tanke på att Pastor Power på förhand hade en bättre segerchans. Men eftersom att Peter deläger Magic Happens så måste han helt enkelt köra den. Ja, hur stolt är du över Pastor Power? Jo, han har verkligen gjort det bra. Han har gått bra en längre tid och idag var det ju en fint lopp han hade på vattnet och han såg ju väldigt fin ut så jag på håll ju. Hur är det att ha två hästar så här i loppet, Peter? Ja, nu körde jag ju den klart sämre på förhand också, men så är det ju när man har ägna. Jag är delägare i den här hästen och då får man inte köra mot egenägda hästar. Och så blev det så här, men jag är ju glad och det viktiga för mig är att den hästarna får gå, för jag är ju tränare ju. Säsongen i år för Pastor Power hittills, han har snart tjänat 650 000 kronor, Peter. Vad säger du om det? Jo, det är väldigt positivt och det känns ju inte som det är botten än. För som det såg ut idag vann han ju med krafter kvar och tusarna var kvar, så jag. Hur känns det för dig att den här urladdningen i Halmstad snart börjar liksom gå mot sitt slut? Allt har ju varit bra utom vädret och det är ju synd för oss faktiskt, för vi tappar ju så mycket på detta när vi har så uppbyggt med vädret. Men fin sport har vi bjudit på och banan har varit bra och tyvärr har inte vädret med oss i år. Kan du liksom koppla av lite nu ikväll, Peter? Ja, idag blir det lite en drink på Tylösand och lite dans där, så ska jag ta en lugn dag imorgon. Oj, oj, oj. Hur är du på golvet? Ja, en kung om jag själv säger det. Ja, det är bra det. Sväng på där, Peter. Grattis. Tack. Från en segerherre, ja, Carl-Johan Jeppsson också, som körde förtjänstfullt till seger, och Peter Untersteiner som tränare, till dagens man här på Halmstad Travet. Han heter Kevin Oskarsson och vann ju med Z-Wire.